Jag tror det började den där gången när Sofia var jättefull och Leila och jag fick hjälpa henne när hon hade spytt. Först var det typ fett äckligt. Leila fick spya på händerna och sånt. Men sen garvade vi bara. Jag kände att vi fick någon vibb den där kvällen. Alltså, jag och Sofia har känt varandra typ hela livet. Men Leila har bara hängt med oss sen i höstas. Jag tror hon och Sofia blev kompisar när de började i samma klass på gymnasiet. Jag tänker rätt mycket på Leila. Jag är nog kär i henne om jag ska vara helt ärlig. Jag fantiserar om oss och sånt. Men jag pallar inte snacka med grabbarna om det. De skulle inte fatta. Jag vill ju egentligen säga det till henne. Alltså att jag gillar henne. Men det hade varit fett pinsamt om hon bara vill vara polare. Och jag typ trodde att vi hade en grej. Men om jag inte säger något kanske hon blir ihop med någon annan snubbe. Eller typ tror att jag bara vill vara polare.